och välkomna till Bed Wars! Hej, hej och välkomna ska ni... Varför börjar jag alltid ett, ett spel där vi alltid vinner. De måste ha gjort det i alla fall, för de slog... Nej, men fan, jag har inte så dräcker för att jag är dum i huvudet. Ja, det är du. Jag fick 5 emeralder! För fuck's sake, det kommer ju folk här! Ja, jag är på väg hem! Nej, de är hemma hos oss! Vart är du? Jag säger det! Här kommer det i ryggen på han. Kolla nu! Vad fan, teamar de eller? Det ser så ut, ja. Varför dödar de inte varandra? Ja, det kan man undra. Oh shit, vad dirty. Det där var dirty. Han stod och tittade på honom utan att göra någonting. Har de nog dia pickaxe när de kommer hit? Nu kommer det en lila. Får du ut han eller? Ja, han är inte så nära. Om man inte... Tror du seriöst att gömmer dig? Tror inte att jag ser dig? Hej, jag ser dig. Han sitter i en liten hydda och gömmer sig. Vad är det här? Det var den som fuckade mig. Alltså skynda dig. Jag är på väg. Jag springer så fort jag kan. Det är en jävla parkourbana här för att komma fram. I know. Varför brinner någon? Jag vet inte. Nu är jag här. Ah, han har ju... Vi har ju Golem! Dö då! Nej, men vad kom jag in i nu för jävla meny? Jag kom in i någon jävla... Nej, var det... Nej, jag kom in i fucking... Käften! Aha! Du kom in i den kompassmenyn kom jag in i. Och sen drog jag på narrator också. Ja. Men de är seglivade, små jävlar. Ja. Ah! Nej, softis för fuck's sake. Jävla hård det var där! Ge oss gärna tips på hur man knockbackar så som wow! De gör. Wow! Vad hände? De har aldrig flygit så här långt i mitt liv. Vad hände? Ja, de sprängde mig med TNT. Men softis, säg då det för fan! Va? Ja. Oh my fucking god! Gjorde du en softis? Ja men hur ska jag kunna veta? Jag kommer strax bakom dig och det inte är någon bro... kom. Snälla, prata med mig när du spelar! Ja, du tycker om ditt hår! Jesus, fuck! Vänta... Det var snällt sagt. Det är PvP! Jag kan väl tycka om ditt hår. Vi måste ju berätta för varandra vad som händer. Nu finns det absolut ingen bro alls här. Hur kommer vi dit diamanter då? Vi går runt här. Du ser där borta deras alltså. Ja, men jag vill inte gå på de här jävla smala pinnarna där de har knockback-vågar. Joda. Nej, det vill jag inte. Joda, nu kör vi. Vi kommer bli nedskjut. Vart? Nej! Han blev bortknockad. Oh, jäklar vad knockad han blev. Hej då, sa Golemen och puttade ner han. Aha. Nej, de har... Vadå? De har knockbacksvärd. Ja, visst har de det? Ja. Det är... Jag blev knockad, vet du. Ja, jag med så in i bomben. Jag tror att de tror att jag är död. Jag är i deras vatten under ön. Jag fick tag i vattnet. Ja. De vet inte att jag är här. Jag vet inte om det är någon kvar. Jag simmar upp. Nej, det är en kvar. Fan också. Det är en kvar här. Ja, det är en här. Det är en här uppe och letade emeralder. Och fy fan, hugga ull under vattnet. Jag kommer fan drunkna innan jag kommer ner. Underifrån eller? Nej, jag är ovanifrån. Jaha. Men jag är liksom i vattnet, det tar ju jättelång tid att hugga då. Och fy fan vad mitt hjärta slår. Jag ser ingenting, det är kolsvart och det är obsidian här inne tror jag. Ja, det är därför du ska ha diapicken vet du. Jag har det. Jag har diapicken. Ah. Jag vet inte om man vet att jag är här. Jag skiftar. Du sänger borta! Bra! Han hade ingen aning om att jag var här. Nej! Båda här, kom hit. Jag kommer. Nu börjar de plocka i lådor och grejer här.
Nu ser de mig, för nu tar jag mig ut härifrån. Jag försöker i alla fall. Jag är ju i vattnet. Ingen fara. Vi måste ha tag i det där. Du måste få hjälp dem. De har HP Generation AB här alltså. En är död, två är död. Är de döda? Båda två, fy fan vad jag skakar! Ja, jag med, så in i helvete! Oh! Jävla vilken adrenalin! Ja, jag är... Där är jag helt ihjäl. Fy fasen! Och han gjorde nästan bort sig. Nej men Vicky, vad fan var det där? Jag skulle slå han i luften. Och sen sköt jag hoppade ner själv typ. Och sen sköt du efter han. Och såg otroligt dumt ut. Ja, det förstår jag. Ja, 45 sekunder kvar innan du spånar några. Nu får du hålla koll så du inte kommer in något i vårt lag. Våran boss. Why you do this to me? Kom till Kofi, är du rädd för mig? Jag är lite smårädd för dig faktiskt. Den där var rädd för mig. Klippte till att som flög över hela mitten och sprang åt andra håll. Hej, hej, hej! Tildis! Vad gör du? Slåss med Tildis. Ja. Du dör Tildis. Åh, nu dör Softis. Dog han? Han dog inte, han har ett hjärta. Vilken tur. Ja. Nu blir Softis jagad. Vill Softis att Whippy ska komma här? Ja, det vill Softis. Oh crap. För att den där har jag i fassen också. Den hade du tagit sönder. Ja, men det gjorde jag för länge sedan. Sen kom ju de... Oj, nu ramlade du ut bara för det. Gjorde du det? Ja, när du satte blocket där. Det var precis där jag hoppade. Ja, det var ju inte med mening. Vilken tur att jag la in allting i enderkästen då. Ja, det var det faktiskt. Jag har fyra diamanter på mig, men de skjuter alltså, det här var den jävligaste matchen jag har varit med om. De är rackarns, vet du? Ja. Han försöker skjuta ut mig. Han kommer att göra det snart. Det är det jävliga. Kan inte du köpa Ender Pearl? Whoop! Doop! Åh, han träffar mig här nu. Båda två träffar dig! Ja, jag kan inte göra någonting. Ingenting. Oj. Nej, åh, fy fan vad nära. Den är här bakom alltså. Bra. Nu drar jag. Ja, jag är framför dig. Alldeles. Nej, där ute. Jo, det är du bakom mig? Nej, jag är framför dig. Nej. Jag är framför dig ju. Nej. Då är du osynlig. Jag är framför dig. Du var bakom mig. Ja, fast på min skärm så var jag framför dig. Udda. That is a true story, you know. Jag fick ingen guldäpple dock. Ja, det kunde jag. Jag sköt dem då han stod in i skarven, liksom in i hörnet i två block, och jag sköt in i hörnet och träffade. In i karven? In i karven träffade jag. Jag gillar den där, att man kan göra så. Jag vill kika lite på de här röda, se vad de har i hemma hos sig. Ja. Åh herregud, hur kan du slå så där? Va? Jag träffade inte, det är bara smattra i min lilla kropp och så var jag död. Fast din kropp är inte så liten softis. Ja, nej. Det smattrade i min stora kropp och så var jag död. Ja, men det där är inte den nullen. Vart fan bor vi då? Här, bak! Här! Höger! Oh, Jesus Christ, du är fan... Nej, jag kommer över och möter dig. Ja, alltså när jag spelar fel in håll, så håll, ser inte jag någonting. Fel håll. Softis, du är blind! Nej, håll käften, det är inte alls det. Jag ser jättebra, fast inte det jag spelar in. Så, in över där. Vit. Sticker ut och... Här, ta dem här. Sticker ut och bygg någonting. Oj. Nej. Oj. Nej. Nej, men... Oj. Ja. Oj. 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 Panik. Ja, fasen. Aj, aj, aj. Smidigt. Ja, det känns som en win det här direkt faktiskt. Ja, jag tror vi tar det här. Den är inte så stor, men den är igång. Vänta nu, vad är det? Jag bygger in våra lilla säng här. Ja, vad är det här för... Vad gör jag här? Det finns inget här. Nej. Vad fick jag hit? Nej, oklart. Bad move, bro. Bad move. Oj, oj. Vad gör du? Vad gör du? Berätta för mig. Bara blomkant. Nej. Har du guldäpple? Nej, innan vi jollar någonting. Nej, nej, för fasen. Nej, stå här och... Har du pilar? Ja, 560 har jag. Här, jag här, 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 här. Jag ska sticka och hämta guldäpple. Där, 15 emeralder. Varsågod. Jag sticker och hämta guldäpple och enderpearls och så hoppar vi över.
Ja, det blir bra. Ett guldäpple var och en enderpearl var, så är vi, så klarar vi det. Ja. Så, jag kommer tillbaks. Jag tror jag fick en. Jag tror jag fick en. Jag tror jag fick en. Jag fick en! Oh yeah, oh yeah. Så går det. Hej då!